dag. Himlen var blå och det var vindstilla. Klockan 23.05 fick telegrafen på Titanic ett telegram från telegrafisten på Kalifornien. Kalifornien hade haft samma kurs som Titanic hela resan och låg nu endast cirka 10 sjömil därifrån. I telegrammet stod det: vi har stoppat och är omgivna av is. Telegrafiken på Titanic svarade: håll tyst, jag är upptagen och arbetar. Strax före klockan 23.40 på natten upptäckte utkiken Fredrik Flett på Titanic ett svart föremål förhörde. Den natten var det ingen måne och det var vindstilla, gjorde att man inte hörde vågorna som slog mot. Nu mina vänner och herrar och damer ska ni få se en riktig läskig bild. Isberget. Där. Här var det där isberget som Titanic krockade med. Så här stor är isberget som de krockade i. Så här mycket var det på upp i luften och sen här var det hur tjock den var och stor långt ner i havet. Nu ska ni också få se bilden innan där var och var ligger Titanic konst. Ja, här ligger alltså Titanic. Som ni ser, det är alltså förskräckligt mycket. Och här har de då varit och letat var Titanic ligger. Och jag tänkte vi skulle tala lite mer saker om den senare.